Välkommen till Storkyrkan och den här serien Befria Bibeln. Bibeln är ju liksom instängd här bakom staketet och söndagens texter hoppas jag kunna göra lite mer begripliga så att de slipper ut ur staketet. Och den här filmen handlar om söndagen som inträffar den 11 februari och som kallas för fastlagssöndagen. Den här första filmen handlar om texterna och den andra filmen handlar om tankar kring hur en predikan skulle kunna se ut. Fastlagssöndagen är den söndag som liksom inleder veckan då fastan börjar. Fastan börjar ju på askonsdagen och innan det så ska man liksom förbereda sig för att nu kommer det snart. Så att då brakar det ju loss med de stora karnevalerna och annat på måndagen och tisdagen. Och tisdagen heter ju fettisdagen och då äter vi semlor, men i andra länder så är det alltså karnevalsdags. För sen på onsdag, då börjar fastan och då är det inte längre vispgrädde som gäller. Men texterna den här söndagen handlar ju inte överhuvudtaget om detta. De handlar snarare om olika sätt att förhålla sig till Gud. Den gammaltestamentliga texten är från profeten Jesaja. Det är en av de här fyra texterna som finns där som kallas för Herrens tjänare. För det är så det beskrivs. Min tjänare är eller min tjänare skall. Och så står det på fyra olika ställen ganska olika beskrivningar om vad den där tjänaren är. Och det är oerhört omdebatterat vem det syftar på. Just i den här passagen så står det ju egentligen två saker som är viktiga. Att man förfäras över hans utseende. Så det är någonting i det yttre som är inte bara annorlunda utan direkt obehagligt. Och sen så slutar det med att man ser något man aldrig hört talas om. Bevittnar något de aldrig anat. Så det är alltså någonting som är både frånstötande och dramatiskt nytt. Men på vilket sätt det är nytt säger ju inte Jesaja. Och de första kristna tänkte med detsamma att det här måste syfta på Jesus. Nu är ju problemet att han var ju inte särskilt ful. Utan vad just den där raden syftar på, det här fula och frånstötande, det är ju korsfästelsen. Medan det här nya, det är snarare det han gör och säger kanske. Men det är ju hur kristna har valt att tolka det. I judisk tradition så tänker man att det här kan handla om profeten själv. Men det kan också handla om Israels folk. Att det är hela folket som har en utsida, men de agerar och beter sig på ett sätt som väcker förvåning och någonting annorlunda. Vi har inga svar på vad det här egentligen är för slags text, men den har ju använts och fortsätter att både fascinera och förbrylla. Så har vi ju 13 kapitlet i första Korintierbrevet, det som kallas för kärlekens lov. En av de mer kända bibeltexterna och kanske den mest kända av Paulus. Men den är mycket mer komplicerad än man tror. Man kanske tänker att det är en fin text om kärlek och förälskelse. Det är det ju inte alls. På svenska har vi valt att översätta det till kärlek. Men det räcker att slå upp i andra översättningar så inser man att vad är det egentligen för typ av sak Paulus pratar om? Är det kärlek till Gud? Eller är det Guds kärlek till människan? Eller är det mänsklig empati mot andra människor? För det är knappast förälskelsekärlek han talar om. Det är någonting betydligt mer komplext och annorlunda. Och vi anar ju också detta i själva textmassan. För han glider liksom omkring och pratar om rätt många olika saker. Han pratar både om tungomål, tal och om kärleken som inte är upplåst. Men sen kommer den här intressanta slutklämmen. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn.
Men sen blev jag vuxen, har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild, men då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad, då ska den bli fullständig som Guds kunskap är om mig. Det här kan man liksom grubbla på. Vad är detta för sorts text? Det här handlar väl inte om kärlek? Ja, om vi då tänker att kärleken som Paulus talar om är Guds relationen, så talar han alltså om en Guds relation som ser ut på ett sätt när man är barn, på ett annat sätt när man är vuxen. Men hur den än ser ut som vuxen, så är den ändå dunkel. Vi kan aldrig komma nära Gud, utan det är som i en dunkel spegelbild. Och först när vi har dött, först då ser vi Gud ansikte mot ansikte. Och det är ju liksom både en hoppfull bild och en lite sorglig bild. Den är ju hoppfull så tillvida att ingen av oss kan säga att vi verkligen har sett och vi har kontroll och vi vet vad Gud är. Utan alla famlar vi, alla trevar vi och försöker ana i den där dunkla spegelbilden. Och samtidigt finns det ett löfte att evigheten, vad den än består av, så är det framförallt ett skådande av Guds ansikte. Det kan man säga är det som den här texten landar i. Och sen den sista evangelietexten, det är ju Lukas text om Bartimaios. Och den blinde man som sitter utanför Jeriko. Ännu en av dessa helande historier. En blind som blir frisk. Ja. Men vi måste som vanligt läsa lite noggrant. Ska vi tänka att Jesus har alltså vandrat omkring och folk frågar hela tiden: vem är du? Vem är du? Vem är du? Ingen som är fysiskt frisk tycks begripa vem Jesus är. Och så kommer man till Jeriko och så sitter denne blinde. Och han som är blind ser vem Jesus är. Det är det som är liksom poängen med väldigt mycket av dessa helande historier. Det är inte medicinska beskrivningar, utan det är ju snarast andliga beskrivningar. Att han är fysiskt handikappad, men han med sitt hjärta ser han med detsamma att här kommer Davids son. Det är den ena dimensionen. Den andra dimensionen i den här texten, det är att han springer. När Jesus säger, men kom, ta hit honom, så ilar han, nu ska vi säga här, för det här är lite intressant, nämligen, för det finns ju, den här texten finns ju i de olika evangelierna, och Markus låter honom springa fram, men det gör inte Lukas. Det står ingenting här hos Lukas hur Bartimaios, hans namn finns inte ens med, hur han tar sig fram. Men vi får tänka att Markus som är lite äldre, där springer den blinde mannen fram. Och så det tredje. Och där är det verkligen intressant. När han då väl har fått sin syn, då står det, genast kunde han se, och han följde med Jesus och prisade Gud. Han följde med Jesus. Om du tänker efter, så är så gott som samtliga berättelser om olika fysiska mirakel, så säger ju Jesus nej till folk som vill följa med. Och istället, här ska du vara, du ska stanna kvar här, du ska göra det goda här. Du ska berätta för andra om vad som har hänt, och ditt vardagsliv utspelas här. Men den här mannen, han får följa med. Och det är ju intressant, och det gör att just den här texten används väldigt mycket i andliga övningar och annat, där man går in och själv är som den blinde. Man sitter där med sin längtan och så ropar man på Jesus och får springa fram till honom, och sen får man följa med. För det slutar ju inte med att man bara ser. Man måste också begripa vad det är man ser och förstå hur man ska använda det man ser. Så det här är en berättelse om ett, kan man säga, en andlig medvetenhet,
Men det är också ett andligt uppvaknande. När han väl får kontakten så vill han ju fördjupa den mer. Och då får han följa med och uppleva allt fler saker. Så att det är liksom en text med ganska mycket rörelse i. Även om det som händer kan man tänka sig att det är väl fint och sen är det slut. Men det är inte en text med början och slut. Utan vi vet inte vad som har hänt. Vi vet inte varför den är blinde vet och anar och ser i sin blindhet att Jesus är Davids son. Och vi vet heller inte vad som händer när han väl fysiskt sett ser och vandrar vidare på vägen tillsammans med Jesus. Så tre stycken texter på ytan ser de ganska enkla ut, men de har flera olika bottnar, flera olika lager som gör att det är lite mer komplext och lite mer rörelse, fördjupning, komplexitet än att bara beskriva ett statiskt nu som är likadant hela tiden. Så det här är ju stora texter, kända texter. Texter man kan återvända till ganska många gånger, gräva i och hitta olika saker. Frågan är bara, hur predikar man om detta på fastlagssöndagen? Ja, låt oss fundera lite kring det i filmen del 2 som du hittar här.